Hej, idag ska vi se hur man gör en utbakad fläta. Börja med att borsta håret så du inte har några tovor. Ibland gillar jag att spraya håret med lite vatten så jag ska få bättre kontroll över det. Ta sedan upp en bit av håret och dela upp det i 3 bitar. Ta den högra och lägg den under den mittersta. Ta sedan den vänstra och lägg den under den nya mittersta. Ta sedan den högra igen, men denna gång ska du lägga till lite mer hår. Gör nu samma sak på den vänstra sidan. Korsa den under mitten och ta upp lite mer hår. Fortsätt nu på samma sätt. Genom att ta upp lite mer hår till den yttersta biten och korsa den under den yttersta. När du inte har något mer hår att lägga till, fortsätt som vanligt genom korsa den yttersta biten under den yttersta. När du inte längre kan fläta är det bara att avsluta med en liten snodd. Och det är så du gör en utbakad fläta. Om du vill så kan du dra lite i ytterkanterna på flätan för att få den att se större ut. Och det var det.